Q-branch expanderar och idag har Code flyttat in i de nya fina lokalerna här på Primusgatan 20. Idag inviger vi dem. Häng med oss! Otroligt varmt välkomna till en invigning av faktiskt våra tredje kontor här i Stockholm. Det är 90 pers här idag ungefär. Det känns jättekul. Jag tror att ni är precis lika uppeldade som jag när ni ser hur fint allting blev. Berätta hur det känns att vara i helt nya lokaler. Alltså det känns faktiskt jättebra. Det är luftigt och det är en härlig miljö och jag tror att vi kommer trivas jättebra här. Q-branch nästa steg är att bli än skickligare på applikationer, än skickligare på systemintegrera, integrera upp i molnet, integrera mellan olika kundsystem och utveckla kod och förvalta kod. Så det här är en del i den satsningen. Det känns jätteroligt att det äntligen är hamn och det roligaste är att alla andra är så glada och tycker det är så fantastiskt fint. Det är en belöning för mig att höra. Det är ett historiskt steg, jag tycker det är jätteroligt. Och det blev ett väldigt fint, kul att teamet har varit med och fått designa själv. Så jag tror att alla är väldigt nöjda. Härmed förklarar jag Primusgatan 20 och Code 7.0-lokalen invigd. Wow! Tusen tack! Lycka till med nya lokalerna. Tack. Det här klipper vi om sen i videoredigeringen.